Time to go live. Tjena Erik. Hur mår du då, Erik? Ska vi se sådär, så. Då får jag se om jag kommer live på TikTok också. Det är bra för mig, så skönt. Vad har du gjort idag då? Så se om vi kommer live på TikTok också. Gå live. Minecraft. Jobbat och badat. Fick med mig en vän till badet, men hon badade inte. Men fick i alla fall sällskap, så det var bra. Då ska vi se. Ser ut som TikTok är igång. Tjena, tjena. Hej. Jag mår bra, tack. Hur mår ni? Och overlaysen verkar funka. Kan man köra ner dem? Så. Den sista och där. Vad har alla gjort idag? What have you guys been up to today? Sen Andreas. Just det, ska jag skriva på Discord. Jobbat och badat har jag gjort idag. Tror jag kan se allting nu. Vet inte vem softis är. Tack alla som vill ge likes. Thanks for likes, guys.
Nej. Det vet jag. Tänker alltid att saker ska hända när man har varit borta, men eftersom det är singelplayervärld så händer ingenting medan man är borta. Det var skönt med bad, ja. Soligt idag. Soligt och svalt. Perfekt badväder. Tack alla som skickar likes. 1000 likes på TikTok redan. Och en like på YouTube. Bonemeal i framtiden. Kommer igång senare än planerat och tror det bara blir typ en timmes live idag. Det får se. Jag kommer där då, vi börjar. Hej på dig, Erik. Tack för likes and thanks for likes, guys. One like on YouTube, 1200 likes on TikTok. Fint namn, yes. Har jag något att börja mända? Yes, bara det. I'm doing good, thanks. How's your day been? What have you been up to? Like this one, Twitter. Hello. Thanks for all the likes, guys. Oh, that's nice. What did you do for training? And how is school going for you? It'll take a while if I get 9 blocks from each trading session. If I need 36 more stacks. Hey Erik, hey Theo. Just det, vi kan ju plocka det sista. Det borde... Vattnet var svalt och skönt, Theo. Oh, that's nice. What year are you in school? I got everything. No, not everything. Ooh. Where are we? Det är bara bra, tack Villa. Hur är det själv? Oh, nice. Thank you, thanks so much. You can get your own copy if you want.
Thanks everybody for sending likes. 2,200 likes on TikTok and 2 likes on YouTube. Tack så mycket. Inga planer på att sluta. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Lite trött idag. Där kommer jag live lite senare och lär inte vara live lika länge då. Börja ta sig. Hur mår alla ni idag och vad ni hittar på något? Det är min single player hardcore värld. Det där av en glasspinne han är från på säkra sidan. Jag bygger jämna till ytan här, det ska bli ett flygfält och sen vidare till en flygplats. Snart 1800 Minecraft-dagar. Kanske ska jag ta de här nu ändå. Så vi slipper saker som spanar här nere. Tjena för man, tjena tjena, hur står det till? Tack för likes, 2 likes på YouTube, 2800 likes på TikTok. Like this one, that was weird. Fryser inte alls, väldigt sällan som jag fryser. Kallt kan det vara, men inte så att man fryser. Det är bara bra, tack. Lite trött, men annars är allt toppen. Tack för likes and thanks for likes guys, 3000 likes on TikTok, you guys are awesome. Tack för att ni skickar så mycket likes, det uppskattas. Riktigt idag är det kallt här då. Då är det inte oftare varmt för dig i Sverige. Spektralorken, tack. Först började jag som start- och landningsbana, nu ska du utöka till flygfält och sen efter det utökar du väl till en flygplats. Stenen är slut, vi kan i alla fall jämna marken här. Ah, tack så mycket. Tack alla som följer mig på YouTube också. Följer man åt 5 gaming, det uppskattas. Borde förlänga hela vägen här. Vi ser bara kan få lite mer sten. Han planerar att börja streama lite mer CS också. Eller en gång i veckan CS. Så börjar man.
Ska bara hitta en bra dag. Lutar åt söndag. Eller söndag. Mest för att det är då mina kompisar oftast kan. Vad ska ni hitta på imorgon då? What do you guys have planned for tomorrow if you have any? Thanks for all the likes guys. 5,000 likes on TikTok, 3 likes on YouTube. As always, you guys are awesome. Inte så mycket mer skola du då. Träna, jobba, kanske bada igen. Eller så blir det bad igen på fredag. Här då, krya på dig. Fuskar du nej. Då skulle det roliga försvinna. Länge haft live, en kvart. Så ni skickar typ 300 like i minuten. Igår låg ni på 500 like i minuten. Läkningen. Så lite så. Tjena Rick. Tjena tjena. Tjena mannen. Tjena tjena. Hur mår alla? Är du säker? Jag är rätt så säker. Är du osäker så får jag gärna kolla alla mina lives. Allt ligger på YouTube. 585 Gaming. Jag har i princip bara spelat när jag varit live. Hej Bella. Här på den senaste lövjösa. Du är välkommen att åka. Tjuru. Vad har ni alla gjort idag då? Just for me from what we think. Ta några gånger innan jag kommer ihåg folk. Jag har bara kört Bedwars. Ah, hur gick skolan idag då? Vilka dagar brukar du gymma? Förut var det måndag, tisdag, torsdag, fredag. Nu... Det har blivit mer sporadiskt, men minst 3 gånger i veckan. Bra, nice. Hade du prov idag, eller? Har du kört på allt? Nej, vad är det för typ av spel? Tack för likes, and thanks for likes, guys. Nej, jag har inte kört några moddar, men det lär komma. Det lär komma lite längre fram. Just det, vi har silk där, så det vill vi ha. Vad gräver du för? Jämnar ut marken. Kolla upp huset. Får ta och göra det. Är du med i min Discord-server? Om du är det får du gärna tipsa om det där. Det blir lättare att komma ihåg modden. Hur gick Bedwars idag, Bella?
Piglin och badar i alla fall oftast. Annars svårt att välja. Beror på vad man är sugen på. Panera cookie dough är nice. Den är relativt surt. Vad gjorde du i skolan idag då, Bella? Hade du prov idag? Fattat prov och söker då. Bra fråga. Det här spelet kommer alltid på något nytt jag vill bygga. Hur gick det då? Provet alltså. Hej Kajsa, jag gissade så mycket. Det är bara bra, tack. Hur själv? Ah, nice. Bra jobbat. I vilket ämne hade du i? Eller tips? Yes. Det är inte så mycket jag behöver att göra den här. Så jag har inte velat flytta min beacon. Hur mår du då, Kajsa? Just det, det är alltid monster under här. Matta. Bra jobbat. Har du lätt för matte, eller? Du, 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 du. Norge på semester. Ah, nice. Vart är Norge? Semester. Just det, den har varit lite jord. Vad har du gjort idag, Kajsa? Tack för likes och fyra likes på YouTube. Så. Fortfarande bra jobbat. Vad var det för mattekurs du har nu då? Tack så mycket, du är med att ta hand om dig. Ska jag titta in? Snart 1800 Minecraft-dagar. Vad jobbar du med? Fixa till ett flygfält. Långa Minecraft då. Högst oklart. Du kan kolla min YouTube, Fällman 85 Gaming. Där ligger alla lives ute, så kan du räkna ihop tiden om du vill. Yes. Jag gissar att jag kanske har spelat 400 timmar. Eller där omkring. 350 till 400 timmar. Yes, det är min single player hardcore värld. Jag har multiplayer server också, tyvärr är nere just nu, men förhoppningsvis kommer den upp igen. Du provar Fortnite? Yes, 5 gånger har jag testat att spela och streamat Fortnite, tror jag. Kommer säkert ge någon mer chans. Min dag har varit bra, tack Anton. Hur har din dag varit?
Tack alla som skickar likes. 7600 likes på TikTok, 4 likes på YouTube. Du. Högst oklart, Gustav. Vi får se. Det beror på vad jag känner för att bygga. Vad du gör. Utöka min start- och landningsbana till ett flygfält och sen... gör det till en flygplats kanske. Jag har badat idag. Ingen is dock. Nej, men jag badar ett par gånger i veckan i genomsnitt i alla fall. Skulle säga att jag badar minst 3 gånger i veckan, oftast fler. Spelar GTA 5. Spelade du när det kom ut? Nu är det länge sedan jag spelade. Min dag var det bra, tack. Hur har din dag varit, Kajsa? Vad har du gjort idag? Jobbat. Här ska det vara härligt. En sekund. Rätt så bra. Härligt. Vad har du gjort idag då? Vänta. Jag behöver bara svara med en. Erik, hej Jeppe. Hur mår du idag? Vad jobbar du med? Bygga ett flygfält. Hör du skolan? Ja. Hur går det i skolan då, Kajsa? Okej, det nej, bor inte i Göteborg, bor i Stockholm. Snygg merch, tack så mycket. Finns att köpa om man vill. Någon köpte tygväskor med det här märket tidigare i veckan. På natur. Ah, nice. Här är du vän med Bella. Vad ska du bygga? Till hangar troligtvis 2 helikopterplattor eller mer. Sen får vi se. Trävela, hur är läget? Hej. Yes, simmat idag. Fick med mig en vän, dock badade hon inte, men fick sällskap ner till badet. Yes, jag har förstått så mycket, Kajsa. Gissa att det var du som var inne på YouTube också. Flygplan kommer garanterat längre fram. Så tänker jag ut hur jag vill ha det bara. Här kommer monster här under redan. Yes, jag har gissat så mycket. Bella. Ja, den där hatar jag. Och så har vi inte ätit tillräckligt.
Det är långt, vad menar du? Tack för likesen, 8400 likes på TikTok. Och jag läser inte upp den ni skriver TikToks livechat, så har inte kommit fram TikToks livechat värdelös. Men jag läser upp allt jag ser där. Råkar skriva vad? Dags för min sten. Tjoho. Tack alla som skickar likes. Uppskattas 8700 likes på TikTok, 4 likes på YouTube. Okej, säger du fortfarande inne? Och var det du som var inne och skrev på YouTube också förut? Cool stad, tack så mycket. Sverige om någon spelar, annars tittar jag inte så ofta på fotboll. Tack så mycket. Planen är jag ska sätta en dag som jag ska spela CS på. Kanske blir söndagar framöver. Okej, då ska vi börja. Det tar lite tid att få till en stor värld. Nej, väntar fortfarande på Dripstone. Men bortsett från Dripstone så är den klar. Tack för likes and thanks for likes guys. Hur man får lust? Ja, man får bygga sånt man känner för. Så blir det mycket lättare. Level snabbare, antingen Enderman form är väl det snabbaste, men den är lite bök att bygga. Hej Twinkle! Se om 8 räcker. Ja, bra jobbat Twinkle. Inte supersvårt, det som är jobbigare när man kör på hardcore tycker jag att man är så nära void. Du, du, du. Vad spelar du på? Min dator. Den är också lite, den kan ju ta lite tid. Thanks for all the likes guys, 10,000 likes on TikTok, 4 likes on YouTube. Kan jag säga om alla de här redan? Kommer jag alltid behöva sten. Här tillbaka, välkommen tillbaka. Visst var det du som skrev på YouTube förut också, Kajsa? Dåliga TikTok, vad menar du? Tack för likes and thanks for likes guys. 10,400 likes on TikTok, 5 likes on YouTube. Jag läser inte upp det ni skriver på TikTok, så har jag tyvärr inte sett det. TikToks livechat är värdelös, men jag läser upp allt jag ser. Så även om det ser ut som det är skickat från er sida.
Jag har inte läst det, har inte kommit fram. Det är live på YouTube, 585 Gaming. Den chatten funkar mycket bättre. Tack för gåvan, tack för likes. Thanks for gifts and thanks for likes, guys. Let's see. Man tycker att saker borde, medan man sover, att det är förrän borde jobba på under tiden. Hej då Jeppe, sköt ut ditt ägn. Hoppas vi ses igen imorgon. Vad har du gjort ikväll då, Kajsa? Fina lavafarmen. Behöver bara lite mer. Chillat här, nice. Hur går det med spanskan då? Var det du som var inne och skrev på YouTube förut, Kajsa? Och har du svarat på den frågan, har du tyvärr inte kommit fram. Tack för likes and thanks for likes, guys. Tjena, tjena. Behöver sten, men jag orkar inte riktigt gå och gräva upp mer. Vänta, vi kanske var här. Du är så chill, yes. Tackar. Inte varför de ger sig ut i vattnet. Tack så mycket och sov så gott. Ja, jag har gjort det. Ja, du säger det. Eller någon säger det i alla fall, Bella. Kör inte med några mods. Byggt allt själv. Yes, det är min single player hardcore värld. Så. Här är allt mitt. Ta lite sten här bara för att. Varför inte? Jag är nere på YouTube, gör så. Kunde tack, hur länge har du på med världen? 1800 Minecraft-dagar strax. Så det är ett tag. Så gott vill jag. Ska jag inte titta in. Har inga mods. Shader, Sur, Complimentary Unbound. Och en kompis har gjort Pigelina, jag håller handen. Tack för likesen, snart 15 000 likes på TikTok och 6 likes på YouTube. Se om vi någon gång utöka megabyn, då måste vi utöka muren också. Tror det ska finnas en by åt det här hållet. Thanks for all the likes, guys. 15,000 likes on TikTok. 6 likes on YouTube. Men då måste man platta till och bygga åt det här hållet. Jag får mig att den inte var så nära som de andra byarna var. Fan, det skulle vara en by här. Kanske det är fel. Du. Lite över 2 år sedan. Februari för 2
år sedan. Spelade Minecraft för första gången. Känns som man har varit här. Mer. Det där är bra. Inte varje kväll. Oftast, eller nu har jag inte dart på tisdagar, men så nu blir det väl söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Fredagar och lördagar beror lite på vad jag hittar på under helgen. Hur har dagen varit, Clarence? Där. Var det mer åt det här hållet? Någonstans här ska det finnas en by. Jag får mig att vara längre bort än jag ville. Tack Anton. My favorite TikToker. Thank you very much. Roligt att höra, Fille. Give it up, King. Tack så mycket. Var längre bort än jag trodde. Riktigt kundtaggar. Det här är lite intressant. Har ni sett något sånt förut? You're amazing, thanks. Let's dig this out, yes. Have a look how deep it goes. Come on. That's a ship. Interesting. Ooh, well, we take that at night. And how are you? I'm fine, thanks. And you? Just gonna dig out this ship. Haven't seen a ship so far from water before. Here we go. Thanks for likes, guys. 18,000 likes on TikTok, 6 likes on YouTube. As always, you guys are awesome. Looks like the whole ship is intact. Maybe I spoke too soon. Annoying that we have. Might need the sand later on. Because you never know. En vän har gjort piglinen åt mig. Dearest Spine kallar de sig på multiplayer-världen eller vad. Nu är det med single player hardcore-värld, men vet inte. Jag hoppas i den här månaden, annars får jag titta på en egen annan lösning längre fram. Kajen. Ska jag ta den där getingbootsen. Yeah.
Yes, så är det. Jobbar vidare på flygplatsen. Här är min plan. Nu gräver vi den här båten som verkar. Nästan var hel, men dock full med sten. Tyder det att inga kister här inne? Sova innan det kommer för mycket mobs. Hej! Okej, så förresten trevligt. Jag är Erik. Yes. Det kan vi göra. We explore this ship another day. That was not my plan. Framtidsplan är vattnet kallt, runt 5 grader. Så det beror på om du tycker 5 grader är kallt. Framtidsplaner, ja du, sova snart. Hello Clarence. Tack alla som skickar likes, thanks for likes guys. Vad har du gjort idag då, Kain? Nej, inte testat bedwarsen. Var fullt upp idag. Blir så ibland. Men du hade spelat en hel del idag, eller? Du. Oh, wait. Den här pixel, okej. Vad skrev du för något som du tog bort? Hoppas jag åker rätt väg och åka. Kanske lite mer ditåt. Do. Thanks for likes, guys. We're almost to 20,000 likes. Let's drop off the. The materials. Red Dead Redemption 2 online på min PlayStation ibland. Well, okay, and.
Thanks for the likes, guys. 20,000 likes on TikTok. Jag har sin hela samman. Det går snabbt åt när man börjar glas. Här också på Discorden kan jag. Yes, oh nice. Vad heter du där då? Hej Kasper. Vem är softis? Hej julen. Tack alla som fick likes. Thanks for likes guys. Eller är du kvar på YouTube? 1800 eller strax. Det borde gå bra, tack själva. Vad tog du bort för något? Och skulle du kunna skicka ett DM på Discord? Jag har haft en bra dag idag, tack. Stenen behöver vi. Kan du se den? Så. Hej, Mirandis. Hur är läget? Tack alla som vill likes bra själva. Det är bara bra, tack. Hej Elliot. Skulle kunna lika plocka. Yes, det kan du få göra. Får jag plocka på mig lite sten och sen ska vi röra oss bortåt.
Jag har gjort det här själv, det är min single player hardcore värld, är det. Tack alla som skickar likes, 21 000 likes på TikTok, 7 likes på YouTube. Du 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 du. Se vad vi får. Klart med den här utjämningen då. Tack så mycket, Eddie. Tack, Asper. Jag börjar bli nöjd, ja. Starta landningsbanan i Black Concrete. Tänkte att det skulle... Eller Black Concrete Powder. Tänkte jag skulle göra om det till Black Concrete, men jag tror nästan Powder ser bättre ut. Här tillbaka, välkommen tillbaka. Ingen aning, Kasper. Alla mina lives finns ute och i princip har spelat när jag är live, så du kan kolla på min YouTube-kanal Fällman 85 Gaming. Det är min 8:e hardcore-värld och det är den jag har velat längst i. Just det, och nu kommer automatisk belysning på flygplatsen. Kanske kan se på den här. Så det här borde tändas alldeles strax. Alldeles, yes. Alldeles, där. Läs inte upp den, skriver TikToks livechat så att jag inte kommer fram. TikToks livechat är värdelös. Så snyggt, tack så mycket. Complimentary Unbound. Heter Shaders namn. Du, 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 du. Jag är kvar, men okej, då vet jag. Yes, ser jag Bellas kommentar. Bella, skulle du kunna skriva DM på Discorden? Tjena Sälla, hur är läget? Du, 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 du. Nej då, krya på dig. Har du spelat något mer med din pappa sen sist då? Om jag minns rätt vill säga. Har du varit sjuk länge förresten? Det är coolt. Kajen, okej. Kan du be... be henne skriva på Discorden, DM. På
bara för att bekräfta. Det verkar vara väldigt många olika konton fram och tillbaka. Jag spelar kodel. Ah, nice. Och coolt att jag kommer ihåg att du var du. Det var så dumt. Jag mår granne med dig typ. Ha, spännande, då får du säga hej nästa gång då. Sen sist, mest jobbat och badat. Jag kommer inte ihåg när vi snackade sist. Jag tror du skulle på typ... något äventyrsbad. Eller om du var i Västerås. Eller något åt det hållet. Thanks for the likes and thanks for the likes, guys. Så hur mår du idag då, blå? Eller blåa. Påsklovet där. Tror jag, men jag är tillbaka, jag kommer tillbaka. Yes, i min beacon-länk, Kasper, så finns det länkar till mina YouTube-kanaler. Fällman 85 Gaming heter det. Peter Pickett, sådär. Vad har du gjort sen sista, Zelda? Joinade du Discorden förresten, Zelda? Jag kommer inte ihåg det. Hade jag börjat bygga på flygplatsen sen sist, Zelda? Eller sen du var här. Tack alla som fick likes. Thanks for likes, guys. 21,000 likes on TikTok, 9 likes on YouTube. Skoj att du tittar in, Ebbe. Brukar vara live mellan en till två timmar. Jag har varit live en timme nu, så jag gissar på max en halvtimme till. Tror du börjar? Ja, nu har jag i alla fall start- och landningsbanan klar. Den har fått automatisk belysning. Som tänds så fort det blir mörkt. Ha det gött, Ebbe. Hur kan du allt med vad? Coolt, yes. Så alla de här lamporna. Tänds fort eller mörkt. Ja, det testar jag mig fram gällande belysningen. Tack så mycket, Kasper, uppskattas. Tack alla som följer mig på YouTube. Fällman 85 Gaming heter det där. Sådär. Ah, vi hade lite till att ta bort. Vad händer resten av veckan då, Zelda? Hur blev rummet då? Vad hade du joinat Discorden, Zelda? Hej! Tack för likes and thanks for likes, guys.
Konsert på fredag, nice. Vad är det för konsert? Jag har bara jobbat och badat. Vad hade du gjort idag, Bella? En kompis gjorde Piggelina åt mig. Visst är den bra? Nej, jag glömde det. Ja, multiplayservern är tyvärr inte uppe än, men när den är du välkommen in på den. Skolan bara. Ja. Hur gick provet i skolan då, Bella? Jag mår bra, tack. Själv då? Ah, vad roligt. Vad ska ni spela för något? Spelar du instrument eller sjunger du? Yes, jag badat idag. Fick med min kompis ner till badet, men hon vill inte bada än. Hon kräver minst 10 grader för att bada. Heter vad då, Julia? Tack så mycket. Sjukt cool. Ska se hur vi vill ha hon. Ah, vad jobbigt. Hoppas det kommer gå bra ändå, Sella. Ska du posta något? Alltså, av uppträdandet någonstans. Funkar inte subba vad? Tack för likes, jag spelar elgitarr också, coolt. Jag kan få se belysningen alldeles strax, som tänder sig själv. Jag kan visa världen lite precis innan jag ska sova. Subscriba, vad konstigt att det inte funkar. Ha det bra, det gör vi. Ta hand om dig. Tack för likesen. Coolt, vad är skolans YouTube då? Eller hur, Zelda? Jag är väldigt nöjd med belysningen, därför åker jag dit varje gång det blir kväll för att visa. Jag ska se, ta sängen. Insta, aha. Vad är skolans Insta då? Kan visa världen innan jag ska sova. Thanks for likes guys, 23,000 likes on TikTok, 9 likes on YouTube. We have the future airport over here. We have the start of the mega village over here. One ordinary Minecraft village connected to 3 other ones. Vad synd, det hade varit roligt att se. Yes, Optifine. Snart, eller jag har kört 1800 Minecraft-dagar. Then it extends to here is the second Minecraft village, and we connected it to a third one over here. So I built all the houses, spread all the villagers. Rofter alive. Oftast söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Fredag och lördag raggar hittar oftast på annat på.
And the end of the Maya village. Så många villager i samma rad. Ja, de bor där. Then I built this massive wall around the whole Maya village. Ja, vad coolt. Det kommer säkert gå bra att sälja. We have my creeper farm, because you need always need rockets. First ship I ever built in Minecraft. Second ship I ever built in Minecraft. I'm more happy with the sales on that one. Nej, jag har ingen enderman farm. Pokémon-rottet. Det går bra, ska du se. My tower, I'm not that happy with the tower, but I built it in the beginning. Now I would have built it differently. But, hey, we have a tower looking over the mega village. Can't see all the way to the airport yet. Thanks for likes, guys. 23,600. Så gott sälja, jag ska också alldeles strax sova. Hur bra på matte? Helt okej på matte. Vad hade du, eller vad har du för mattekurs, Bella? Se om vi har fått någon mer. Har vi fått en, vi kan låta den vara. Se om att växer. Men det går inte snabbt. Okej, låt oss tömma inventory och sen gå och lägga oss. Så. Kol där. Koppar. Ja, nu börjar jag bara. Chill, yes. Så. Kolla till lavafarmen. Den tar sig. Och inventory tömt, yes. Matte C, okej. Okay guys, time to go to bed. See you guys tomorrow. And thanks for all the likes. 23,700 likes on TikTok, 9 likes on YouTube. You guys are awesome. Thanks everybody for subscribing to my YouTube channel, Felman85 Gaming. That means a lot to me, so thank you for helping out. You can find links to my YouTube channel and my Discord server in my beacon link on my TikTok profile. So yeah, hope I'll see you on YouTube and my Discord as well. We'll be live again tomorrow, so I hope I'll see you then. Until then, good night and bye bye. Tack och godnatt alla, tack alla som hängt i liven. Alltid lika roligt att snacka med er. Vi kom nästan upp i 24,000 likes på TikTok och vi är 9 likes på YouTube. Tack alla som följer mig på YouTube, det uppskattas. Felman85 Gaming heter det där. Det finns länkar till min YouTube-kanaler och till min Discord-server i min beacon-länk på min TikTok-profil. Kommer gå live igen imorgon, så hoppas vi ses då. Tills dess, tack och godnatt, hej då. Do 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 do.